allesammans och välkomna tillbaka till kanalen. Imorgon, jag tror i alla fall att det blir morgon onsdag, för att jag hoppas verkligen att ni får den här videon på tisdagen, så är det 30% på allt från Anastasia Beverly Hills på kix.se. Det här är inget sponsrat med någon, varken Kix eller Anastasia, ingenting, utan Anastasia är mitt absoluta favoritmärke. Det här är alla highlighters, det här är inte alla ögonskuggor, för jag kan inte spära dem med en hand. Jag har massor av produkter. Jag har inte testat allt från Anastasia, men jag har testat väldigt, väldigt mycket. Och om jag känner mig själv rätt så blir det antagligen några köp själv för mig på 30% nu då. Och då pratade jag i alla fall med er på Instagram, där ni gärna får följa mig förresten, om ni ville se en snabb recension på alla produkter som jag har testat ifrån märket. Och det ville ni göra, så jag tänker helt enkelt att vi hoppar in här i snabb recensioner utav allting. Jag vill bara reservera mig för att jag kommer visa er allting som jag äger, inklusive de sakerna som jag i alla fall kan komma på att jag har ägt men inte längre av någon anledning har kvar i min kollektion, och kanske är slut eller whatever. De här sakerna är också, några av dem är discontinued, alltså de görs inte längre eller etc etc. Men mycket i sminkvärlden är så att det kommer och går lite etc. Men det mesta av de här grejerna finns på Kix hemsida, inte allting. Och jag orkar inte sitta och dubbelkolla på vad det är. De sakerna som jag älskar kommer jag fokusera lite mer på, verkligen förklara varför jag tycker om. Medan de sakerna som är lite mer meh, de kommer jag gå lite snabbare igenom så att den här videon inte ska bli fansfull lång. Men nu tycker jag att vi hoppar in i dagens video där jag recenserar alla produkter jag någonsin har testat ifrån Anastasia Beverly Hills. Låt oss börja med de produkterna som jag inte längre har i min kollektion men som jag har testat. Och där kommer jag börja med att fälla upp en bild här på skärmen så jag kan scootcha över lite. Jag har skickat det till mig själv i min egen chatt på Facebook. Det första som jag också älskar från Anastasia Beverly Hills men som just nu är slut är deras Clear Brow Gel. Jag har inte testat dem färgade, eller i alla fall inte vad jag kan minnas. Jag kan ha gjort det någon gång, men jag tror inte det. Men den Clear Brow Gelen har jag gått igenom flera stycken. Det är en av mina absoluta favoritbryngeléer. Jättebra. Är den bättre än andra bryngeléer som är billigare? Absolut. Är det den bästa på marknaden? Det tycker jag inte. Jag tycker att det är en jättebra bryngelé, speciellt nu med 30% av den, men det är inte världens bästa. Nästa produkt är deras liquid lipstick. När jag gjorde en declutter någon gång senaste året så rensade jag ut alla mina liquid lipstick ifrån Anastasia Beverly Hills, och det var helt enkelt, så jag hade kanske någonstans mellan 5 och 15 stycken. Snarare 15 än 5. Och de var helt enkelt för gamla, jag hade haft dem i mer än 2 år. De flesta luktade ganska illa, några hade blivit lite klumpiga etc. Anastasia Beverly Hills gör några av mina favorit liquid lipstick. De är torra och matta och håller hela dagen, men de är inte så att jag känner mig helt uttorkad. Så ja, de är okej, speciellt med 30% av den. Men sanningen är att när liquid lipsticken kom ifrån Anastasia Beverly Hills, då var de bland de bästa på kurvan. Nu tycker jag liksom att det har kommit så mycket billiga bra liquid lipstick att det kanske inte riktigt är värt det. Jag har 2 stycken som jag tänker att vi klumpar, och det är Brow Definer och Brow Wiz. Brow Wizen är ju ett staple från Anastasia Beverly Hills. Bryn överlag är ju deras grej, har varit det från start. Det är liksom där Anastasia har börjat sin grej. Och båda de här är fantastiska. Förstår verkligen varför de är så populära som de är. Personligen tycker jag inte att de här är värda sin prislapp. Jag tycker att det finns mycket bättre pennor för runt 100 lappar eller 150 kronor som räcker längre och finns i minst sagt lika bra formula. Det som verkligen gjorde de här unika när det begav sig var ju att Anastasia hade verkligen en färg som passade alla, oavsett vad du vill ha. Kall, varm, ginger, blond, alltså det fanns någonting för alla. Och idag så har alla märken brynpennor, eller inte alla men väldigt väldigt många. Så det som har varit unikt med det är inte speciellt unikt längre. Fruktansvärt bra, men inga favoriter hos mig. Och det sista som jag kunde komma på som jag har ägt som jag inte längre, och det är faktiskt tror jag den enda saken ifrån Anastasia Beverly Hills som jag på riktigt har tyckt illa om, och det är deras bronzer, deras solpuder. Jag har haft den här i färgen Rosewood och någonting mer, tani kanske. Färgerna, jag har svårt sett alla färgerna.
försökte hitta en bra färg. Jag testade som sagt 2 gånger. Jag tycker att de blev fläckiga. Färgerna var så himla konstiga. Till exempel så var de antingen jätteröd tonade, vilket är bra, kanske man har en mörkare complexion, men inte på så här värsta blek, min bleka hud och så liksom. Jag fick aldrig till det med färgerna. Jag vet inte riktigt vad de gjorde med bronserna. Och jag tror inte att det var jag bara som tyckte det, för att de är det ingen som pratar om längre. Så det tycker jag är ett skip. Nu går vi vidare till saker som jag faktiskt har. Vi börjar med, jag kom på en sak till som jag inte längre har i min kollektion, men jag kan prata om det klump. Det här är mitt contour kit från Anastasia Beverly Hills, och det här är light to medium. Som ni ser, väl älskat. Verkligen, jag älskar contour kitet från Anastasia Beverly Hills. Också en stipelprodukt. I mitt makeup artist kit när jag sminkar andra människor så har jag alla de här tonerna, alltså alla contour kitten depottade i en stor palett liksom, för att jag tycker om dem här så mycket. Så älskar contour kitten. Däremot så tycker jag inte heller om contour kittet i kräm. Och det är helt enkelt för att den är jättesvår att jobba med. Och då rekommenderar Anastasia Beverly Hills att man ska använda en olja för att blanda i med. Jag tycker att jag ska inte behöva köpa en produkt för 600 kronor och sen behöva använda ytterligare en produkt för att få den första produkten att funka. Det livet lever inte jag, så den får faktiskt också ett nej för mig. Vi ska hoppa över till glowkitsen tror jag. Jag har ingen aning om vilka glowkits som är tillgängliga just nu. Jag har alla, tror jag, som har släppts sedan jag började gilla Anastasia Beverly Hills. Jag har 2 stycken utav de mindre. Det här är Aurora som ser ut så här. Och sedan är det Moonchild som ser ut så här. Det här är de 2 glowkitten som har fått minst användning i min kollektion. Och det är ju såklart för att de har en... du vet, de är lite mer gröna, de är blåa, lila, rosa etc. Och det är inte riktigt min grej. Men de här är jättefina, applicerar kanonbra. Om man gillar med färgade highlights så kommer man att tycka om de här. Sedan så har vi de 4 som jag rekommenderar allra mest av allting från Anastasia Beverly Hills. Och jag tror i alla fall att 2 av de här är tillgängliga fortfarande. Det här är de 4-kantiga glowkitsen. Jag kanske ska visa dem en och en. Det här är Gleam, den här finns inte längre tror jag. Det här är min absoluta favorit. Jag vet inte om ni ser det, men Crushed Pearl har i stort sett pan. Alltså den har en liten prick där i. Det här är i alla fall min absoluta favorit. Och sen tror jag inte heller att den här finns längre, för de här släpptes samtidigt. Det här är That Glow. Och de här är helt fantastiska. Till och med efter alla dessa år. För de här är säkert 3 eller 4 år gamla. Antagligen 4. Och de applicerar fortfarande. Jag hade de här senast på mitt ansikte igår. Fantastiskt fina. Absoluta favoritprodukter från Anastasia Beverly Hills. Men Sandipt tror jag fortfarande görs. Det här är deras lite mer bronsiga variant. Bronzed är ju helt sjukt fin. Jag ska faktiskt plocka ur den här tänkte och lägga den här i mitt kit. För det är en av de finaste mörka highlighters som jag har. Och det saknar jag i mitt makeup artist kit. Älskar den här, kommer använda den mycket mer nu i sommar. Och sen är det den här jag är osäker på. Det här är Sugar då, som är marshmallow. Som är min superfavorit då. Det är typ en väldigt väldigt ljus champagne guld. Älskar formulan på den här glowkitsen. För de har lite olika formula. Men de här 4-kantiga glowkitsen är mina favoriter. De är jättemjuka, jättepigmenterade. Och jätte, alltså så. Dream är nog antagligen... Alltså jag gillar Dream, men för det första ser nu det här stackars ut. Den här är så skit, det här är inte likt mig kan jag säga. Men det här är en väldigt väldigt smulig palett. Det är liksom, ni ser det bara att dra av det. Väldigt väldigt fin, lite glittrigare än de andra glowkitsen. Därför det inte är en favorit hos mig, den är också lite smuligare. Sedan har du ju den som precis har gjort åter lite comeback på stagen. Och det är glowkitet tillsammans med Nicole Guerrero. Och den finns i alla fall i inspelande stund på Kicks hemsida. Det tittade jag innan. Den här har jag också pratat om, att det här är en av mina bästa grejer från Anastasia Beverly Hills. Det här var en collab som Anastasia Beverly Hills gjorde med Nicole Guerrero för 1-2 år sedan kanske. Mellan 1 år och 2 år sedan. Det borde vara 2 år sedan. Och den här är svinfin. De är ganska mörka. De flesta, vilket är kanonbra, jätteguldiga. Att de inte bara är stark white. Men allting går att blanda jättefint med Forever Lit. Så det är det jag gör, Forever Lit på alltid. Och så valfri det. De här är också super, framförallt de här 3 här uppe. Jättefina som en luminous
rouge. Så absolut favorit. Är det någonting som jag tycker att ni ska klicka hem så är det definitivt den här. Speciellt nu när det är 30%. Sen är det här kittet, tycker jag inte så jättemycket om. Det är inte heller speciellt mycket använt som ni ser. Det här är Ultimate Glow Kit. Och det här är också det som har floppat mest, tror jag. Den här är alldeles för glittrig, tycker jag. Inte för att jag inte gillar det egentligen. Men jag använder hellre någonting då som är glittrigt. Glittrigt liksom, gjort för att vara glittrigt. Eller sådär smooth som de här med fyra är. Inte mellantinget. Så I don't love that. Jag avskyr inte, men jag älskar det inte. Vi fortsätter väl med lite mer ansiktsgrejer. Blush-triorna. Jag har två stycken, jag har haft tre. Jag vet inte om den tredje, jag tror kanske att den ligger i mitt kit, men jag använder aldrig där i alla fall. Men den har jag i alla fall typ aldrig haft i min personliga kollektion. För att det här är ett varmt som heter Peachy Love och Pool Party som är den kalla. Och här emellan har man egentligen alla rouge som man kan tänka sig när man är lika blekfis som mig. Jag är ingen jätterouge person, jag har i alla fall inte varit över lång period av tid liksom. Men jag älskar faktiskt de här rougen. De är lagom pigmenterade, att man inte blir clown. Men de är också inte för lite pigmenterade att du tar hela dagen och lägger rouge. Skål. Så älskar dessa, jag tycker definitivt att ni ska kika in triorna. Det kommer jag också göra. Jag är faktiskt sugen på att köpa ny Peachy Love. För det första, för att den här köpte jag när de släpptes. Och det är ganska länge sedan. Så jag funderar på att köpa en ny sån här. Och jag funderar på att komplettera med några till. För att jag såg att det fanns 5 stycken i Sverige. Det har du inte gjort tidigare, tror jag. Men de här är helt galet bra i alla fall. Ingen hemlighet att Anastasias Luminous Foundation. Att jag älskar den. Jag har dem i två färger. 160C och 131. Älskar den här. Det är topp 3 favoritfoundations of all time. Det är en medium till hög täckande, beroende på hur mycket du tar. Uppbyggnadsbar foundation med jättemycket lyster. Sitter jättelänge på ansiktet. Älskar glasflaskan, älskar allting. Det enda som jag inte tycker om är att pumparna är lite si sådär, om jag ska vara ärlig. Men jag älskar den här. Det är som sagt lätt topp 3 foundation, ärligt talat. Det är typ den här och Urban Decay's Stay Naked, det tror jag, som slåss om första platsen i mitt liv. Trots att de två är väldigt olika, vill jag verkligen bara poängtera. Men jag älskar båda dem väldigt, väldigt mycket. Absolut. Gillar du en lystergivande foundation så borde du definitivt kika på den här. Jag har en liten brynpensel som det är många som brukar fråga det. Som sagt, Anastasia är ju the queen of eyebrows. Det står inte ens Anastasia Beverly Hills på den här längre, för att jag har haft den här så länge, använt den här så mycket. Det här är deras längre skaft, vilket jag för det första tycker är väldigt viktigt. Sen är den ganska hård och väldigt, väldigt smal. Det här är nummer 12, det är min favorit. Jag har också testat nummer 7, tror jag det är. Eller 7B kanske, det är den här. Den ser väldigt lik ut den här, men den är kortare. Men jag rer inte, utan det måste vara den här, nummer 12. Och den har jag ju i alla år använt med Dip Brow Pomade. Är det någonting i brynsortimentet, jag har den här för övrigt i granite. Är det någonting i brynsortimentet som jag tycker Anastasia Beverly Hills verkligen, verkligen utmärker sig själv, så är det den här produkten och nästa produkt jag ska prata om. Men Dip Brow på mig, den är liksom, den är inte som andra. Den är extremt dryg, extremt lättarbetad, tycker jag. Den sitter också vare sig du badar, solar, svettas, whatever. Färgerna är helt fantastiska, vilket inte jag tycker att företag har hunnit catcha upp på. Det finns många pomades, men oftast så är de i 2-3 färger typ. Eller alldeles för varma, alldeles för kalla. Jag älskar i alla fall de här, och de tycker jag är marknadens bästa pomade. Så att gillar man den här typen av brynprodukt, så kommer ni att älska Anastasias variant. Nu ska jag bara flytta, för jag byggde, när jag byggde lite ton förut för thumbnailen, så byggde jag den här i botten. Det här är då den andra grejen som jag tycker mäter ut sig. Det här är en 1000 kroners ish, plus minus noll. Alla deras brynpuder. Det här är deras brow book. Jag vet inte exakt vad den heter, nu ska vi se. Brow Pro Palette. Och den här är ju, som ni förstår, i mitt makeupartist kit igen. Och det här är en helt fantastisk produkt. Jag kan göra allas bryn med den här. Jag älskar att jobba med puder, de är pigmenterade, de är lätta att jobba med. Speciellt tillsammans med nummer 12 penseln. Så både, alltså ni behöver inte köpa hela den här paletten såklart. Men om ni skulle köpa singelbrynskuggorna, så kommer ni inte ångra er.
för de är helt sjukt vansinnigt bra. Och jag älskar det som Anastasia gör, att man får liksom två delar, vilket jag tycker är käckt. Typ som jag då har använt granite, för jag har haft den i singel också innan. Då liksom kan jag använda mörkare i ytterkanten och ljusare fram till. Man kan göra lite mer. Ja, men alltså jag älskar det tänket, och det är inte så vanligt alltså. Nu ska vi se här vad vi ska gå vidare till. Vi kan ta en makeupartist goding till då, när jag ändå hade er på tråden. Det här är ju Anastasia Beverly Hills lip palette. Det här är volume 1. Jag har inte haft den här så länge som ni ser. Det kommer vanligtvis en liten pensel här också med en spatel, men den ligger i mitt penselbälte. Men jag har hunnit testa den och använt den så. Jag köpte den här ganska sent på mitt frilansande, och sen har jag ju jobbat som butikschef efter det och sådär. Så att jag har liksom inte hunnit använda den här så mycket. Men jag rekommenderar verkligen den här till en makeupartist. Ingenting som jag rekommenderar nödvändigtvis till en privatperson, för att det, jag tror inte realistiskt att vi sitter hemma och blandar så mycket så. Men den här är asnice då, primärfärgerna. Du har vad heter det? Svart och vitt, och du kan liksom blanda här hejvilt. Älskar den här, rekommenderar verkligen. Gud vad lång den här videon kommer bli. I'm so sorry, but not really. Liquid glow. Jag har den här för en pärla. Svinbra, ingenting speciellt. Jag har deep brow gelén i granite. Jag använder typ inte den här. För det första så tycker jag att den är lite väl pigmenterad. Och det är väl för att man ska kunna använda den som en pomade också med en pensel. Men jag gör inte det. Däremot så blir den här också fruktansvärt vidrig väldigt snabbt. Det här är en sån grej som jag skulle kunna tänka mig att ha i mitt kit, för att slippa ha glasburkar i den här formen i mitt makeupartist-kit. Men det går inte när de blir så här vidriga. Eye primer har ni hört mig prata om tidigare. Tycker om, föredrar min Pillow Space. Men jag använder min eye primer ifrån Anastasia Beverly Hills väldigt mycket, finns också i en mindre storlek, jag köpte givetvis den stora. Kommer bara en färg, blir väldigt matt på ögat men får skuggor att hålla fantastiskt bra. Så jag tycker om. Lipglossarna, jag har bara ett kvar i min kollektion, och det här är Dainty lipgloss. Och jag satte faktiskt på mig den innan den här videon, och sen insåg jag att den hade nog blivit gammal. Så jag fick ta bort den och applicera någonting annat, så jag kommer nog slänga den nu. Jag gillar läppglansen, skulle vilja köpa några av de nya färgerna. Det kanske jag gör också. Jag vet ju inte vad jag kommer handla än, för att jag, ni hör ju, jag säljer ju till mig själv. Den här är nog slutsåld, men det här är Emrisi highlighter, bästa highlighten de har. Formulan är magisk, marknadens finaste highlight på riktigt tror jag. Om någon mot förmodan skulle ha en oanvänd och sälja till mig, så skulle jag gärna vilja köpa en till mitt makeupartist kit, så let a girl know. Apropå highlighter så har jag också en loose highlighter, och det här är deras i Snowflake. Jag vill också gärna ha So Hollywood, och den kommer jag nog köpa, för jag såg att den fanns på hemsidan. Så den kommer jag nog köpa nu när det är 30%. För att formulan på den här är helt fantastiskt magisk, men den här är lite för stark white. Jag använder inte den här om jag inte gör någonting väldigt Instagram-vänligt, för att den är lite för ljus tycker jag. Men den är fantastisk formula. Loose setting powder, jag har den i färgen vanilla också, tillsammans med foundationen, en av mina absoluta favoritbasprodukter. Älskar hur mycket man får, nu ska vi berätta exakt vad det är 25 gram i den här. Älskar förpackning, även om den är stor och bulky, så har den en smidig sifter som jag kan liksom ta ner pudret igen om jag inte vill ha sådär mycket liksom och så. Färgen är perfekt, ingen flashback, den ser inte torr ut. Men alltså jag har bara bra saker sen den här, och den här är ju en sån här grej som jag har pratat om också några hundratusen gånger. Så jag vet inte hur mycket mer vi behöver tjata om det, men här är också definitivt en sak som jag tycker att ni ska kika in på. Nu tror jag att vi är på väg in på ögonskuggpaletterna. Så jag tar bara en, jag skiter i ordningen, jag har lagt dem bara framme här. Ni ser här att jag har ett hål här, och det är där alla mina brukade slå, så vi kör bara. Senast in, Emrisi. Det här är alltså den senaste. Saker som jag stör mig på, alla är i den här storleken. Emrisi är en snäpp liksom, alltså två skuggor större, för att det är glitter i den. Vansinnig. Det får mig att vilja slänga den ut genom fönstret. Men jag tycker jättemycket om den här paletten. Kvaliteten är där. Glittrarna älskar jag. Det är Gemini och Litty här. Jättefina, rekommenderar verkligen. Nu kommer ni tro att jag kommer säga det här om alla. Och nu kommer jag också hårddra, det vill jag säga. Bara för att jag säger nu att rekommenderar den här, rekommenderar inte den här, rekommenderar den här, rekommenderar inte den här. Så det betyder inte att jag tycker illa om några.
Riviera, mer färgglad, kom i somras. Älskar de rosa, de neutrala inte lika fina som resten. Köp en annan om ni inte prompt vill ha de färgglada. Och vill ni ha den färgglada så rekommenderar jag er Alyssa Edwards paletten istället. Den här har jag använt minst av alla mina Anastasia Beverly Hills. Älskar den blåa och den lila och den här skimliga lila. Den gula tycker jag är okej. Hade den gula varit bättre så hade jag antagligen använt den här paletten mer. Superfin. Norvina. Solklar favorit hos mig. Topp 3 skulle jag säga. Jag har 3 favoriter, de kommer här nu på rad. Älskar de här färgvalen. Det är ljusa, härliga lila. Mycket drama ändå, det är lite mörka lalala. Älskar. Sedan kommer min absoluta favorit och det är Soft Gram. Älskar de varma, neutrala, bruna. Jag gillar den svarta, Mulberry är fantastisk. Älskar skimren, de applicerar helt fantastiskt. Kommer att köpa en sån här ny, den här redan. Jag hoppas verkligen att den finns kvar när jag ska beställa. För att jag vill ha den till mitt kit. Vanligtvis har jag flyttat. Ögonskuggor är det enda som jag använder egentligen. Både i min privata kollektion och i min makeupartist kit. För att jag kan, det är liksom ingen bakterie här på det sättet. Men den här börjar bli så pass crusty. Så jag vill inte ha den i mitt kit längre utan jag vill bara ha den till mig själv. Så jag ska beställa en ny absolut favorit. Och den andra favoriten, eller tredje favoriten, är Modern Renaissance. Och den här har ju fått sin kärlek. Det här är alltså den som är rosa. Love Letter och Railgar. De har jag båda två i singelskuggor. För ni ser att den här har blivit lite messed up. Älskar den här paletten. Jag tycker att det är, det här är liksom deras pride. De här tre som jag precis pratade om nu. Om du väljer en av de här, välj den som tilltar dig mest. Mer rosa, mer neutral, eller alltså rosa varma toner, neutrala bruna toner med lite färg såklart, och mer lila lite kallare toner. Oavsett så kommer du bli jättenöjd med de här, för de här tre, magnifik. Det här är också en superfavorit hos mig. Det är bara det att de här färgerna inte är någonting som jag vanligtvis dras till. Men det är formulamässigt också lika bra. Och det är Sultry. Jag har använt den här också en hel del. Skimren är helt fantastiska. Den här som heter Rose Quartz har jag använt dödligt mycket. Jag undrar om de har den i singelskugga. För det borde jag kika på. För att den hade också, det hade jag kunnat tänka mig. Älskar. Hatar de här glitterförpackningarna. Hatar för övrigt sammetsförpackningarna också. De blir så löjligt skitiga. Men de här glittrar av sig på allt i hela världen. Jack Irina-paletten. Det finns en video om den på min kanal. Det är inte en av mina favoriter. Den är inte dålig. Färgvalet är jättefint. Men inte en av mina favoriter. Carly Bible har jag inte hunnit leka med än. Det här är den senaste in och den här beställde jag bara här om veckan ifrån Cult Beauty. Jag har faktiskt inte ens hunnit så mycket som att doppa ett finger i den, så jag har ingen åsikt om den tyvärr. Subculture, dramapaletten 101. Den här snackade vi kaos om när den här släpptes. Folk bara shit, det är det sämsta någonsin. Andra bara I love it. Och jag vet inte vad jag står. Jag tycker absolut inte att den förtjänade sin dåliga press. Jag tror att den fick dåligt betyg för att den liksom eftersläpade, du vet, Modern Renaissance och sånt som var sånt jävla genidrag liksom. Men den här är jättefin. Jag älskar färgerna i den här. Det här mörka blåa. Men jag tror inte att den här görs längre, men jag älskar den. Den här älskar jag också, det var julkollektionen samma år, det här är Prism. Den här görs absolut inte längre. Älskar i alla fall den här också, jag ville verkligen säga det, att it's gorgeous. Sedan tror inte jag att de här finns på Kix, men de finns att köpa. Och det, jag har beställt de här på Cult Beauty, men jag såg också att de fanns på Beauty Bay. Jag lovar att länka dem här nere oavsett om det är till Kix eller inte. Men jag tänkte att jag skulle prata om dem lite snabbt. Det här är Anastasia Beverly Hills Norvina Collection. Det här är Volume 1 och Volume 2. Jag vill det här är Pro Pigment Palette Volume 1 och Volume 2. Jag vill jättegärna ha den tredje också, men papperskorgen tänkte jag säga, den gör inte heller det. Min plånbok tillåter inte det. Men Volume 1, helt fenomenalt fina färger. Fenomenalt fint, jag har hunnit använda den 3 gånger tror jag. Älskar. Men det här är ändå min baby. This my baby. Det här är Volume 2, ni ser ju, det här är mig i en palett. Hade det varit bara 2-3 till gröna, du vet, då hade jag aldrig använt någonting annat. Jag älskar grön, det är faktiskt inte den här jag använt mina ögon idag. Men det hade kunnat vara. Älskar den här också, älskar genidrag. Jag vet att många inte gillar de här stora paletterna, men för mig som är en sån jävla ögonskuggshoarder, I love them a lot. They are really good. Så, för att summera supersnabbt, jag har verkligen försökt hålla mig kort. Vet du inte vilken palett du ska börja med, ta en av klassikerna. Formulamässigt kommer du inte att bli missnöjd med någon av de här tre, alltså jag svär på det. De är så löjligt bra. Pudret tycker jag är sjukt bra.
Luminous foundation, gillar du en lystergivande, ganska högtäckande foundation, this your baby. Highlighter tycker jag definitivt, men det handlar mycket om vilka färger du tycker bäst om. Och då rekommenderar jag i första hand de här, nu ska vi se, jag har så jävla många glow kit. De här som har 4 highlighters i samma liksom. Men som sagt, ni har hört mina tankar. Jag lovar att jag ska försöka svara så mycket jag kan i kommentarsfältet nu, eftersom det bara är 30% på Anastasia Beverly Hills i 24 timmar. Var snabba. För att saker kommer att gå åt. Det är väldigt sällan som Kix har 30% på någonting, och speciellt Anastasia Beverly Hills. Så var snabba, använd jättegärna mina reklamlänkar. Allting är länkat ner i beskrivningen. Tack så mycket för att ni tittade på den här lilla videon. Hoppas att det hjälpte dig någonting att ta några kloka beslut. Ha en jättebra dag, så syns vi er i min nästa video. Hejdå!